Hallå allihopa, då var det dags för lite Ghost här igen och det är en Cranked på någon bana. Jag vet inte vad den heter och jag kan den inte för fem öre. Däremot har jag spelat den ett par gånger nu så jag vet att det är en tågräls i mitten med lite tåg och grejer på. Folk gillar att sitta in i huset så den här mappen tänkte jag, nej nu ska jag faktiskt också sitta här och vänta in folk. För att det känns lite som man behöver springa någonstans om det är så att motståndarna dyker upp i fönstren och så vidare. Och där såg jag en så jag har inte varit här inne i den här byggnaden och campat så ni kommer att se att jag är lite halvvilsen. Jag vet inte vilka fönster som gäller och sånt. Så jag tänkte snacka lite om, jag spelade första dagen, spelade ingenting igår. Jag hade jobb och grejer att göra. Och spelade detta idag lite på eftermiddagen. Och det som hände första dagen, jag satt och kollade på lite streams för att få lite tips och sånt. Jag tycker inte det är jätteroligt att kolla på det här spelet dock. Det var mycket roligare att kolla på Black Ops 2 och följa med streamsen där, men jag är fortfarande ny, vi alla är nya, så jag vill ha lite tips. Så det jag såg då, framförallt på Optic-streamen där, var att de körde med det här vapnet som är MSBS, och det är en jävla BS också. Man one-burstar dem med en halv-burst ibland, och ja, den blir löjlig att köra med oss. Och de körde bara med den, så jag tänkte, jag kör på den. Jag kör på med det vapnet. Sen så såg jag vilka perks de körde med. Och så såg jag Amplify. Vad är det? Man hör folk som kör med Dead Silence. Tänkte jag. Okej, det är inte många som kör med Dead Silence här i det här spelet. Men så satte jag på Amplified. Och jävlar vad allas fotsteg blev höga då. Så att efter det gick jag på en tear där första dagen. Jag tror jag fick 29 kills eller någonting. Jag kanske fick 28. Och det är ganska mycket på en crankmatch som är 3-4 minuter lång, som ni vet, och vi förlorade till med den matchen. Så att jag gick loss då, tack vare att jag kunde höra vart folk kommer från hela tiden med det här vapnet. Så att man hörde vart de kommer från och man sköt prefire hela tiden och one-bursa hela tiden. Så om ni inte visste om det tricket och undrar varför det går bättre för andra i crankmatcher, så kan det bero på att de kör med Amplify och det här vapnet. Så det är bara att köra med det tills de fixar det. Jag menar, ska man sitta och lipa för att folk kör med bra vapen, eller ska man använda de bra grejerna själv? Jag tycker inte det är tråkigt att använda detta alls. Sen tar inte jag det här spelet på speciellt stort allvar, speciellt inte Cranked. Men det är ett ganska kul spel. Det är ganska uppenbart att det inte är samma standard som Black Ops 2. Inte i alla fall. Inte i mina ögon i alla fall. Håller i närheten av samma standard som Black Ops 2. Jag ska försöka spela lite mer Domination och sånt, för man blir lite påverkad av det här Cranked. Cranked är en... Cranked är inte den mest vettiga gametypen då, där man kan utvärdera spelet egentligen. Och jag har inte testat alla vapen och sånt där. Men det är väldigt mycket Assault Rifle just nu, väldigt mycket MSBS och mycket BS med det MS-vapnet där kan man säga. Hej! Så prova det om ni inte gjort det. Jag kör på medium sensitivity, jag tror det är 3. Och jag tänkte väl att 4 är ganska likt 5 i Black Ops 2 som jag körde med. Men så 3 är likt 5 i Black Ops 3 i gamla kod är likt 5 i Black Ops 2 som är likt 4 här. Något sånt. Så jag vacklar mellan 3 och 4 i sensitivity. Jag tänkte eftersom man kör med det här burstvapnet och kolla här. Eftersom det är ett precisionsvapen inom situationstecken, eftersom det räcker att skjuta bredvid motståndarna så de dör, så tänkte jag, lägre sens är nog lite bättre. Så jag kör med 3 här. Skriv gärna vad ni kör med, vad ni kör med för sensitivity och whatever. Jag kommer fortsätta spela såklart, men kanske inte så mycket Cranked, utan det blir kanske någon Domination nästa eller någonting. Ha det gött.